Den som någon gång har sett en halländsk äreport med en färggrann lysande transparang i mitten vet vilken grannsyn det är. Porten är ståtlig och högrest, klädd med björkris och blomster, och i mitten hänger en konstfullt lysande ljuslåda med brudparets namn som omgivet av blomslingor och ornamentik. En så kallad transparang. Men var kommer de ifrån och vilka är människorna bakom de här? Jag hade aldrig hört talas om vare sig äreportar eller transparangen när jag flyttade in till Morup från Örebro för drygt 13 år sedan. Men 2018 fick jag en möjlighet att följa förberedelser inför ett bröllop på släktgården Stensboll i Morup. Ett stenkast från min ateljé. Brudens mor, Elinor Bengtsson i Tvååker, bjöd in mig till sitt uterum en eftermiddag där hon skapade transparangen till dottern Annis augustibröllop. Det är en riktigt varm dag ute den här sommaren och över Tvååker så sveper det en torr och het vind som får löven utanför i träden att dansa och brusa i bakgrunden av filmen. Elinor är en av de kvinnor som man har kunnat beställa en transparang av inför ett bröllop. Jag kallar henne därför professionell transparangmakare. I den här filmen berättar och visar hon oss hur det går till att skapa en så kallad skuren transparang. Det jag börjar med egentligen, alltså det är ju att jag skriver namnen på papper, oftast ritat papper så. Och sen för jag över det till silkepapper. Och hålla upp den lite i kameran. Den. Så. Ja. Och så datumen. Och sen för jag över det då till silkepapper. Där jag liksom, här har jag gjort med mönster och allting så också. Och där är det. Det är ju namnen som styr hur mönstret blir också. För att är det långa namn, ja då kan det inte vara så mycket. Och då kan det vara till och med så att jag får köra de här i hörnen istället då. Att det blir så. För att namnen behöver ha platsen. Och sen så, nu den jag håller på med där. Det är ju korta namn, så då kunde jag ha mycket. Och så väljer jag mönster efter årstid också lite grann. Jag tycker det passar bra i augusti med äpplen. Och så är det ju hjärtformade där också. Hjärtagott. Ja. Och det är ju alltså de här. Jag letar mönster och hittar jag något som jag tycker är fint. Förenklar dem. För att de ska kunna funka att skära ut. Sen ibland tänker jag att jag kanske skulle ha förenklat dem ännu mer. För de blir lite för svåra. Eller ja, men jag har ju klarat det så att jag har ju lyckats. Men ja. Du sparar de där plupparna. Ja, de är viktiga. Nu ska jag räkna här. För sen det jag gör sen, det är att när jag har skrivit ut det. Så ska det ju på silkepapper i olika färger som jag limmar bak här då. Och då för att bokstäverna här ska bli rätt så måste jag spara dem. Har du någon silkepapper du kan visa oss hur det, ja. Det blir sen? Ja, det har jag då. Då sparar jag ju den och den. Jag har sparat hela bara för att jag ska veta vad den ska vara för vilken bokstav. Så det är lite kuvert. Lägger de i. Men vi kan ju ta här. Så. Nu sätter man ju den. Om det syns där. Då limmar jag ju det. Och så limmar jag fast då den lilla pluppen där. Den lilla där. Och sen är det ju en klippa. Smått. Så det ska det ju vara. Ja, ofta kör jag ju en färg på de blombladen. Och en annan på dem. För att få lite mer liv i det. Och så då en på den i mitten. Så det är väldigt, väldigt smått. Så man får ta en färg i taget. Och så får det torka limmet. Och sen sätter man nästa. För annars så
kan det bli jättekluddigt ihop. Så det tar några timmar. Mm. Sen hade du baksidestricket också. Som... Ja, jag målade svart. För att om jag inte gör det så blir det att när jag har satt på och limmat på silkepappret så blir det som en liten skugga där man ser precis hur silkepappret går i och med att lampan lyser så pass starkt. Och det tar ju väck med effekten. Mm. Ja. Jättesmart. Så vill man. Ja. Ja, man kommer på grejer allt eftersom man gör dem. Mm. Ja. Mm. Och det är alltid fram och baksida? Ja, alltid fram och baksida. Mm. Ja. Så detta är ju baksidan. Mm. Så det är ju när de går ut liksom, så ser de den lycka till. Och det är framsidan, för det är ju det de ska mötas av när de kommer till festplatsen. Mm. Eller till sitt hem, var den nu hamnar sen. Mm. Det är ganska tungt i den där kartongen, va? Mm, det är det. Ibland får man göra pauser för man blir väldigt trött i hjärnan. Och så gäller det ju, man får ju inte slinta, för det syns ju, om det blir en skåra. Vad händer då? Nej, jag får försöka och se om man kan få igen, men att, ja, nej, man får helt enkelt inte göra det. Det har varit någon gång, just det här mellan... blombladen, det är sådär tätt. Men ja. Jag har inte gjort det på länge. Jag tror inte jag gör det nu heller. Men du hade ingen hum om tid, hur lång tid ungefär det kunde. Bara så vi... Alltså, 10-15 timmar kanske. Jag vet inte. Ja. Jag tror att det är något sånt. Men för det är lite ändå. Ha? Ja, det känns ju lite ändå. Ja, jag får väl... Jag skulle ha skrivit upp. Tatt i det. Bokfört. Vad det tar. För man gör ju, man sitter ju, man kan inte sitta liksom i flera timmar, för det så blir man så trött i handen och trött i nacken. Så det man får ha lite pauser. Och nu framförallt det här liksom, handen och armen som är det. Just i alla fall när man skär. Och sen är det ju när man limmar sen, just det att det måste hinna torka emellan. Att inte det går i varandra och man limmar och det blir så där blött så att det går hål på silkepappret, det vill man inte heller. Allting sånt syns när lampan kommer bakom. Mm. Vad var det som syntes när lampan kom bakom, sa du? Jag ändrar position bara. Jag hör. Ja, om det går hål på silkepappret, alltså att det blir blött utav limmet. Och det råkar bli ett litet hål eller så här. Eller, ja. Allt, det syns ju, för att när lampan kommer bakom så blir det, då blir det ju vitt sken där. Ja, och likadant om man får för mycket lim som går ut på silkepapper så blir det ju också lite förändrat sig. Liksom. Ja. Man får vara rätt så noggrann. Thank you.
Nu ska jag vänta på den. Ja. Han inte. Men gud. Ja. Och sen får jag ta om jag då vill ha den gul. Då får jag ta. Så ritar jag den. Så jag klipper ut och sen lägger jag lim där. Jag vet inte om det är rätt färg jag tar nu. Och nu är den klar, Elinor. Ja, ja. Berätta, berätta. Ja, vad ska jag säga? I år har vi gjort, har jag gjort något nytt. Jag har satt plast på. Eftersom jag såg enligt SMHI så skulle det här bli regn. Ja. Fast just nu ser det ut som att det ska inte bli det. Yes, tummarna för det. Men så det har jag inte haft innan. Men det kan ju göra att den håller lite bättre. Ja, jag kan säga att när jag satt och gjorde den så undrar jag varför jag valde just det mönstret. För att det var väldigt pilligt. Det tog tid. Men resultatet blev bra. Ja. Så nu är jag nöjd. Det är bra. Fantastiskt. Kan du vända på den? Jajamän. Det ser fint ut. Det blir baksidan. Oh. Ja. Ja, den där måste man ju se lysa. Ja, det måste du se. Ja, ja. Ja. Det är stor skillnad. Ja. Ja. Den lyser. Den är vackrast när det är mörkt. Ja, fantastiskt. Sen har vi satt nytt för i år då. LED-lys inuti. Så där sitter en där, en i botten och en på sidan. Det är väldigt mycket jämnare ljus än innan när jag bara hade en glödlampa i. Ja, men och så, det gör min man. Han ska fixa det. Ja, fantastiskt. Jättefint.